Det görs alltid. Titta, så vi sitter still här. Hela maskinrummet har till det här lite till. Öppet. Varför finns handikappskylten här då? Shhh. Förlängd dörröppning. 630 kilo bara, det är inte mycket. Så du har sån här funktion. Åh, vilken mjuk insackning det var på den här. This parking garage is brand new. You just appear here like nowhere. This is the only time you're going to hold it. Stay. No. You. Let's leave. Nej! Vadå? Jag gjorde inget. Jo, det gjorde du. Nej! Jo! Gjorde jag inte. Jo, du visste. Nej. Jo. Men gör du banne mig. Två. Nu går vi ut. Jag ska åka in. Okej, hej då. Så får jag ta en ny film sen.